Idag så får jag förmånen att köra en Cadillac Fleetwood. Det här är en härlig bil ska jag säga. Idag så ska jag åka och möta en man som heter Sami. Han hade ingen bra start i livet. Det var på väg att gå totalt åt skogen. Vi ska plocka upp han på tåget. Och vi är väl där alldeles strax, så häng med. I det här programmet får du vara med på en resa i människors liv. Genom att ta våra gäster och köra en sväng i spännande bilar så söker vi efter vändpunkten och bränslet som får människor att gå de där extra milen. Jag heter Per Åkvist. Det här är I framsätet. Nu kör vi. Tjena. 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 Välkommen i framsätet. Tack så bra. Tack så bra. Här heter jag. Tjena Per. Ja, men du Sami, jag läste ju lite om ditt liv och så berätta lite, vem var din pappa? Ja, det är en rätt svår fråga om man ska vara ärlig. Farsan har alltid varit lite fantomen om man säger så. Han kom och han gick och han kom och han gick och vi fick aldrig riktigt så här fäste om honom vem han var, men. Men han var en arbetare och en missbrukare. Förmodligen haft en väldigt jobbig uppväxt själv. Vad jag fått reda på så här senare. Men han var, som man kallar det, periodmissbrukare och våldsbenägen. Mm. Våldsbenägen. Ja. Både mot barn och mot mor. Mot din mamma? Ja. Mm. Vi kom hit 76 ifrån Finland. Okej. Okay. Med båten, jag kommer ihåg, jag funderade på vad våra möbler var när jag satt uppe på däck. Men vi kom hit i alla fall och landade, vi skulle egentligen ner till Malmö, men vi landade i Jakobsberg i Stockholm i norrort där. Och jag var precis fyllda 8 år tror jag. Ja, jag är en man, 53 år gammal, heter Sami Hautala och jag är både finsk och svensk. Jag kom hit 76. Från Finland till Stockholm och Åkersberg. Sen har jag flyttat runt lite här och där i Stockholm kan man säga. Och ja, vem är jag? Jag är en före detta missbrukare. Blandmissbrukare. Och jag är en fembarnspappa. Jag har massor med erfarenhet av livet. Utav det som är dåligt liv och det som är goda livet. Jag har två speglar liksom av mitt liv. Idag är det ljuset. Men jag har levt många, många år i mörker om man säger så. Det var, jag har så här vaga minnen av att morsan var vansinnig alltså. Och farsan stod nedanför balkongen och jag stod också någonstans i den här i balkongen. Jag undrar, jag förstod inte vad som hände. Va? Vad var jag? Kanske 11-12 år. Mm. Och förstod ingenting. Liksom. Och hon stod och kastade ut kläder. Och jag tror han hade en husvagn där nere på parkeringen också. Så jag tänkte, så här, ska han bo i husvagnen nu när morsan slänger ut kläderna? Och jag tror jag frågade morsan där lite så här. Vad ska jag bo? Liksom, jag förstod inte riktigt. Vi började gå på socialen och väldigt tidigt i livet. Va? Och jag hade redan börjat drucka kan man säga. Jag hade liksom så här, du hade man haft rökte. Din introduktion. Ja, precis. Jag hade redan börjat drucka. Jag började dricka när jag var 9 va, liksom. Och det var ju med farsan kan man säga första gången. Jag kan väl förklara att mitt liv har ju, den har ju bestått av influenser av andra människor. Och det jag har fått i min uppväxt, det består ju utav missbruk, misshandel, hot, våld och massa
kränkande ord. Det är det jag är uppväxt med. Och det är det jag hade lärt mig i min uppväxt, hur jag ska liksom bete mig om jag hamnar i jobbiga situationer. Mitt missbrukarliv har ju bestått av kraftigt missbruk av olika droger. Jag har ju tagit de drogerna jag har fått då, och de sjukdomarna som ingår i det paketet. Det är helt otroligt. Det som hände, det är liksom egentligen, kan man säga, att jag hade ingenstans att ta vägen längre. Det liksom, jag hade bränt alla mina broar. Men helt plötsligt en dag så hände någonting helt otroligt. Det var liksom att jag ligger i min säng. Jag tror jag är i mina egna tankar. Men helt plötsligt är det någon som tar tag i mig. Och liksom ställer mig upp och ska trycka ner mig på knäna. Va? Helt själv i den där stugan. Och det blir en kamp. Va? Vad är det som händer med mig? Liksom? Vad är det som händer? Liksom? Det är någon kraft i mig som vill trycka ner mig på golvet och ner på knä. Och liksom jag håller på där. Jag går ner på knä, jag vrider mig upp mot taket och tittar på alla kvistar uppe i taket. Och liksom, jag förstår ingenting vad jag håller på med. Det är liksom ingen förståelse i det mörker jag befinner mig egentligen. Så helt plötsligt så bara brakar det till liksom i himmelen. Och det är liksom, det här kommer jag aldrig glömma liksom. Det är när Jesus kommer till mig. Jag får så här, gråtkänsla för det. Sån kraft va. Och han sa bara liksom att nu är du min. Och den rösten kom från sjunde himmelen. Den var så djup och stark va. Och liksom i det där ögonblicket så flög ju allt det här. De onda krafterna i min kropp ut va. Säger du? Ja, det bara smackar till. Du upplevde det? Ja. Och de började prata med mig. Alltså de här som Jesus pratar om i Bibeln. De här olika andemakter och demoner som människan kan besitta. Det finns ett uttryck som säger, när du kommer till slutet av dig själv. Det är då du får tag på Gud. Fröet måste dö i jorden. Just det. Det är liksom. Livet består ju av en helt annan liv. Alltså det är ett ljus i mitt liv. Jag trodde ju aldrig, jag var ju liksom över 50 år när Herren sa, nu ska du in i skolan, till exempel. Och jag tänkte så här, jag har aldrig varit i skolan va. Jag har liksom inte upplevt det här hur det är en vanlig skola va. Och liksom helt plötsligt så är jag 50 år och börjar på Tollare folkhögskola och ska plugga till socionom. Okej. Men hur blev du fri från beroendet? Ja, det tog han bara bort alltså. Alltså, jag var ju bland missbrukare va. Så Gud tog bort allting. Hur menar du då? Han försvann. Det var precis som borta. Jag vet att jag hade snuset kvar. Snuset hade jag kvar. Jag har lagt av med allt annat. Jag ska inte säga att jag har inte gått en dag om mitt eget liv så här. Gud, men du, tog bort det här är ju ett mirakel. Du pratar om det som du slutade dricka mjölk eller så, men ja, men så. Du hade under hur många år hade du varit missbrukare? Oj, ja. Det är drygt 40 år. Och du har suttit inne? Ja, i 8 år. Hur många olika tillfällen? Oj. Ja, jag vet inte. Jag har haft väldigt mycket. Jag tror jag har dömt 17 gånger i mitt liv. Och sen säger du att nej, jag bara slutar. Det är ju ett mirakel. Ja, men det är ju fullständigt mirakel. Allt det där bara flög ur mig. Det är mirakel. Om du skulle gå tillbaka till dina år av oskyldighet i barnåren och så kunna ge ett råd till dig själv när du var på väg in i ditt eget mörker. Vilket råd skulle du vilja ge till dig själv? Gå inte in i högmod och sök inte vänner som vill gärna vara någonting, alltså någonting sökande av på. Det är liksom svårt att förklara. Välj rätt vänner. Ja, att jag skulle egentligen vilja falla tillbaka till de här människorna som var lite utanför. Alltså till mig själv. Just alltså att jag hade vänt mig till de här som inte var så tuffa och häftiga på något sätt. Liksom. Att jag hade kunnat vridit av till snällare attityd på människor. Så. När du nu
är i ditt missbruk och ditt mörker, så finns det ju människor runt omkring dig som älskar dig och bryr sig om dig. Ja. Genuint. Mm. Men kanske inte ser och förstår och kanske inte vågar. Nej. Men vad skulle du vilja säga till de människorna? Idag kan jag ge rådet till att börja träffa kristna vänner. För att få liksom ett samspel i det här kristna livet. För att det är där räddningen finns. Det finns ingen annan räddning. Jesus är ju vägen, livet, sanningen. Om någon hade börjat och tala till dig om Jesus, skulle du ha lyssnat på dem? Ja, kanske i mina mörkaste dagar. Ja. Ja, när jag liksom mådde som sämst. Jag tror att människan fångas i sitt sämsta mående. Om någon nu som sitter och tittar på oss här känner igen sig och säger att amen, jag är ju han, jag är ju sanning. Ja, just det. Har du något råd till honom eller henne? Jag tror det är viktigt att hitta en som man kan börja liksom lita på, känna sig trygg med och kunna öppna sig för sitt liv. För jag tror att alltså människan är i synd, kan man säga. Den mår ju dåligt och den förstår inte varför den mår dåligt. Och det är att hitta rätt person, att man kan liksom bygga upp en vänskap med en kristen människa. Vänskap, en mentor. Ja, som har varit med om missbruk. Va? Det finns dussintals människor i det här samhället idag som har funnit Kristus, men som inte missbrukarna förstår att de har gjort. Jag vill bara understryka det också till dig som tittar, att det Bibeln säger så här: den som åkallar Jesu namn, han blir frälst. Om du tror på att Jesus är Guds son, om du tror på det, om du väljer att tro på det och säger enkelt till Jesus, kom in i mitt liv, vet du, då blir du frälst. Så är det. Säger Bibeln. Så är det. När du ber den här lilla enkla bönen, ja, då börjar någonting helt nytt i ditt liv. Det är viktigt att du lär känna Gud. Om du inte har en bibel så vill jag ge dig en. Gå online på himlentv7.se/Jesus. Nästa vecka är jag tillbaka med en ny och spännande gäst. Häng med!